Hej, Ted här och det är jag som spelar Bastian. Nu ska jag svara på era frågor som ni har ställt, så nu kör vi igång. Hur gammal är du? Jag är 16 år gammal, född år 2006. Hur känns det att pussas på film? Alltså, kanske första gången var det väl lite så här, lite pinsamt kanske, men nu har jag gjort det oftast med Maja då. Första gången kanske var lite pinsamt, men nu är det inte jättestor deal längre. Vad är ditt största intresse? Alltså mitt allra största intresse är ju, en av två intressen är skådespeleri och hockey. Det är väl det jag gör, typ 24-7. Hockey, skådespeleri, sova, äta. Om du skulle ändrat något med din karaktär, vad skulle det vara? Min frisyr i säsong 1 kanske. Om du fick bestämma i serien, skulle det vara Ella och Bastian eller Ella och Leon eller Ella och ingen? Alltså det har ju nu varit Ella och Bastian i... Alltså redan för jobbigt nu och sen första säsongen, eller ja, några avsnitt i första säsongen. Och sen har det varit Ella och Leon nu, 2-3 säsonger här. Så jag tyckte det hade varit väldigt kul att se kanske Ella och ingen någon gång. Se vad, hur det hade blivit då. Hur kändes det att hånglas i Strula för första gången? Vi gjorde det några gånger. Vi var inte på första försöket så, men vi kände varandra ganska bra och vi bekväma varandra, så det var ju inga problem. Vilket djur tycker du om? Jag har alltid vet gått typ så här och se typ och se massa olika djur i Afrika till exempel. Det har varit jättekult se alla typ giraffer och alla vilda djur som finns, och det tycker jag är lite coolt, men jag har ingen så här speciellt djur jag verkligen älskar typ så. Vad är det pinsammaste du har gjort när du spelar in jobbigt eller strula? Snälla svara, skulle vara så kul. Oj. Under inspelningen så svimmade jag av. Det var ingenting egentligen. Jag åkte hem så och tittade om det var någonting, men jag menar, hade ätit dåligt kanske. Vad var den stelaste scenen att göra? När vi haft festscenen, då har inte jag behövt dansa. Jag har oftast suttit ner på en soffa eller någonting. Tur för mig kanske, men för de andra kan jag tänka mig att det måste vara stelt att behöva dansa när det är utan musik och ingenting och låtsas som att det är en bra fest. Hur träffades du och Ella? Är du och Ella ihop på riktigt? Vi träffades för första gången när vi började spela in säsong 1, avsnitt 1 i Jobbigt. Så jag kände inte henne innan. Och är du och Ella ihop på riktigt? Nej, det är vi inte. Nej, men jag känner Ella, hon är inte tillsammans med någon av oss två. Hur är din och Ellas relation utanför Strula? Du är bäst. Tack så jättemycket. Alltså vår relation är jättebra faktiskt. Vi är bästa vänner typ. Eller vi är bästa vänner. Okej, det var alla frågor. Tack för att ni har skrivit. Och håll utkik efter nästa video. Så ses vi någon annan gång. Hej då!